Igår var det dag 0, idag är det dag 1. Fantastiskt, första dagen på mässan. Det är så jäkla mycket folk idag alltså. Det är jättemycket folk, men är det så lång kö till att hämta ut sin badge? Ja, och den kan är inte nådig. Men vi har redan fått vår badge. Jajamän. Så vi behöver inte ens tänka på det. Nej. Vi ska längst upp till fjärde våningen. Det finns ingen andra våning. Det blir lite förvirrande. Så det är lite förvirrande. Och här inne ska vi träffa vår första möte, kan man säga. Som är Asus. Och här är det folk. Det är kö. Det är kö. Är det kö till? Det kanske är kö till... De har kanske inte öppnat den faktiskt. De kanske öppnar vid 10 nu, jag tänker. Så klockan är 9:54. Där står det också. Asus båsmöte står det på min klocka. Det är lite oklart. Vi trycker på rakt in här. Ska vi se om vi kan hitta fram till... Nej, det går. Nu går vi. Nu kör vi. Kom igen. Hur känns det, Jonas? Ja, men det känns ganska bra faktiskt. Lite, i början känns det lite ovan, men det är nästan lite åksjukt. Men nu... Ja, men det här känns ganska nice. Kanske någonting för flyget. Nu är det kaos här, för att tydligen så är den taiwanesiska presidenten på plats, så att det är tjockt med folk och vi kommer ingenstans. Ja, nice. Vi fick en liten glimt av presidenten när han kom förbi. Det var väl bra timing. Ja, Asus. Det är sedvanligt tjockt här. Och det underlättade inte av att Taiwans president precis gick igenom här. Så att det var en rejäl folksamling. Men vi har fått en liten genomgång av båsen i alla fall. Och det, de visar en hel del grejer. De har delat upp det i Asus på ena sidan. Och sen kör de ROG då på andra sidan. Så om man kilar sig in här borta någonstans. Så ska vi se om vi kan komma fram till en av de sakerna som vi skrev om först på Computex. Vilket är den här nya handhållna spelmaskinen som de släppte, som heter ROG Ally X. Den har vi där nere. Det blir en batterikapacitet mot originalet, mer primärminne, dubbel lagring. Det känns ganska bra. Också ergonomin har förbättrats. Den har blivit lite tjockare så den är lättare att hålla i. Så generellt sett en trevlig uppgradering. Jag ser, här borta finns det lite mer grejer. Det är lite av en labyrint här inne. Speciellt bland folk. Där nere i folksamlingen så har de ställt upp sin sån här portabla batteripack som heter Mjolnir. Vilket är fyllt med batterier. Man ska kunna använda den som en antingen som en UPS hemma. Eller ska man kunna använda den på språng om man säger att man är på typ campingsemester och vill kunna driva sin bärbara dator väldigt länge. Eller som i Asus exempel där man
säger att man kan koppla in en gamingdator med upp till 700 watt effektuttag och driva den i upp till en timme. Så det blir en kort gaming-session, men vi är i alla fall utomhus, så det är ju trevligt liksom. De har lite gaming-tillbehör också, de satsar lite mer på high-end-delen här borta. Dels nya headsetet ROG Delta 2. Tydligen så har de tagit in samma produktteam nu från deras liksom så high-end tangentbord Asoft och deras Muse Harp, och så gör de då ett nytt headset som känns bra. Jag har inte lyssnat på det, så jag kan inte säga så mycket om ljudet, men känslan är bra i alla fall. Den här nya musen däremot var jävligt ball, tyckte jag. Den som gjorde var tillverkad med musik kolfiber. Ska se om vi kan få kika på den. Jag ser om vi kan smyga in här. Här. Det är alltså Harp Ace Extreme. Kolfiber finish. 48 gram tror jag den vägde eller någonting i den stilen. Väldigt, väldigt lättviktig trådlös mus. Känns bra faktiskt. För den som gillar trådlösa möss som inte ser ut som schweizerostar. Och sen så släpper de en ny modell av sitt Athos Tempo, det här high-end tempoordet som ligger någonstans strax om 3000 kronor, väldigt dyrt. Athos Extreme. Känns också väldigt bra. Alltså ställbar dämpning med en knapp på baksidan av tangentbordet som man liksom kan ställa om hur mycket det ska fjädra när man använder det. Det överhuvudtaget är ganska ballt. Och den där OLED-skärmen som sitter uppe i hörnet har vi fått touch-funktionalitet nu också, så man kan liksom swipa och ja. Visa på själva skärmen så att säga. Vi måste nästan kolla på det där monstret till router där i hörnet också. Här, nu är det mycket folk. Oj, oj, oj. Här kommer vi. Alltså, jag vill minnas att vi såg att den första versionen av det här på förra Computex-mässan, deras Wi-Fi 7-router i ROG-serien, men den här är ju den senaste versionen av den som är lite snabbare. Den är verkligen sjukt stor. Det är liksom... De demonstrerar också insidan. Det är liksom mer kylning i den här än vad det är i de flesta laptops, känns som. Tydligen blir de här SoC-kretsarna extremt varma på Wi-Fi 7. Helt bananas. Men det var väl egentligen Asus och ROG, om man säger så. På Asus-sidan så är det är väldigt mycket laptops. Dels med nya Ryzen. Det är också med nya interprocessorerna med Snapdragon X Elite. Det var en liten bonusgrej här borta faktiskt som jag missade nu komma på. Det är ett moderkort till en CPU som inte är släppt än. Och det är inte AMD. Här har vi nämligen det första moderkortet vi ser i alla fall med Intels LGA 1151, det som blir Arrow Lake då. Och det här är någon form av prototyp då för deras high-end-variant med den socken. Och det vi gissar på blir styrkretsen Z890 skulle jag gissa på. Så det är lite spännande. Det är också BTF-koncept på den med kontakterna på baksidan, så det är lite ballt faktiskt. Ja, Asus, väldigt högljutt här inne. Det här med att ha väldigt hög musik i ett bås. Nej, tack. Gör inte det. Men vi ska rulla vidare till nästa bås nu, så ska vi se vad som händer där. Ja, MSI:s bås. Det är lite oklart vad som händer här inne, om jag ska vara helt ärlig. Det står en folksamling här borta. Vi tror att de liksom väntar på någonting. Men vi vet inte vad. Men de står där, och de står väldigt mycket i vägen. För allt och alla. Ja, vi försöker luska fram vad det är som är nytt här. Men det är inte så lätt. De har liksom ingen... organisationen är inte 100 helt enkelt, kan man säga. Men vi letar vidare. Ska vi se vad som händer? Ja, nu vet vi varför det är en folksamling och alla står framför allting som vi vill titta på. Jensen ska komma hit tydligen. Han skulle komma hit klockan 11. Klockan är nu 20:12.
Fint folk kommer sent, som man säger hos en midja. Ja, man kan säga att vårt möte med MSI gick ungefär lika bra som förra året. Ja, det är lite roligt. Vi hade ju som sagt möte för... planerat möte klockan 11 för en booth tour. Vi tänkte att fint folk kommer lite sent. Vi fastnade för att göra våra avtalsgrejer som är literally rakt över. Kom hit typ, ja men sen kvart sent. Det enda vi ser är liksom ett hav av MSI-representanter som har format någon form av mänsklig kedja. Så att det vi hade tillgång till var typ så här, ja men ni kan titta på servrar just nu för att alla komponenter är täckta av folk. Vi bara okej, ja men as nice. Trycker tag i någon, frågar vad som händer. Jo, Jensen skulle komma hit. Så det är bra, vi har möte inplanerat samtidigt som Jensen skulle varit här, han inte kommit hit. Vi går vidare till nästa helt enkelt, vi återkommer hit senare under dagen. Jag tänker att vi får svinga tillbaka. Så... både Thailands president och Jensen Huang. Det är bra, bra utdelning nu. Vi är lite på samma skala som dem i viktighet känner jag. Vi är på VIP-dagen. Exakt. Så, ja, fint. Ja. Vi vet ju egentligen att AMD inte presenterar några nya grafikprodukter på Computex, så hos partnertillverkarna som arbetar tätt med AMD, säg Sapphire exempelvis, så vet vi det kommer inte vara några nya grafikkort. Men det är alltid bra att träffas. Det är, oftast är det kontakter vi pratar mycket med som vi liksom aldrig får chansen att träffa. Vi har inte träffat vår representant på Sapphire trots att vi har jobbat med honom i jättemånga år. Men vi sprang i alla fall förbi Sapphire. De hade som sagt, de har ju inga nya grafikkort att visa, men de har ett nytt samarbete med utvecklarna bakom Frostpunk 2 som släpps snart. Där de släpper en specialversion av 7700 XT Pure med Frostpunk 2 estetik kan man säga. Lite fräst ändå. Om man gillar Frostpunk estetiken det vill säga. Så ändå helt okej. Okay. Då kommer det liksom med kod till spelet Deluxe Edition och ja, lite andra grejer, lite pins, lite keycaps. Ja, tydligen ska det bara kosta $20-30 mer än vad ursprungliga Pure kostar. Och som Sapphire sa, det finns vissa grafikkort i AMD line-upen som behöver en liten mer skjuts för att komma ut i handen. 7800 XT säljer sig själv, 7700 XT, not so much. Åh, äntligen lite skog och... Nej, okej, det var det inte. Det är en park som har 10 meter lång, ja. Ungefär. Vi... rundade av hos Sapphire. Det var trevligt. En trevlig liten avbrott från mässans skrik alltså, och buller. Det var inte så mycket nytt att visa upp, men nej. Det var väldigt kul för oss att träffa våra representanter därifrån. Ja, bara snacka lite bransch liksom. Ja, men exakt. Det var ett avskilt litet mässesrum, så det var liksom lite avbräck från den här totala attacken på alla rummets inne som sker inne på huvudgolven. För att det är anmärkningsvärt. Man glömmer nästan bort hur trött man kan bli på typ 50 minuter. Efter första mötet så är man liksom helt dränerad. Ja, gud ja. Men det lugnar väl ner sig typ dag två. Ja, men det brukar vara extremt mycket tryck första dagen när alla ska liksom in och göra sina grejer och sen så rullar det av lite. Imorgon ska vi faktiskt inte ens vara på mässan. Nu är hotellköret imorgon. Ska vi tillbaka till mässan på torsdagen brukar vi vara lite chillare faktiskt. Ja, det är bra för då har vi ganska mycket möten i boken också. Ja. Vi ska tillbaka till Gigabyte. Vi var ju där igår på deras press... jag vet inte vad jag ska kalla det för. Det var smärtsamt. AI-topp. Ni kanske hörde Kalles utläggning igår. Den var omfattande och hatisk. Alltså jag var trött också. Jag får ta tillbaka mina ord lite grann. Ja, men nu ska vi i alla fall få kolla på liksom hela line-upen av det de visar. Så det kanske är någonting mer än ett... ekosystem för den som vill träna sin AI själv hemma. Jag hoppas det också. Jag hoppas verkligen det. Vi ska få se lite Gigabyte-skall. Ja, precis. Det ryktas ju om att Gigabyte är klara nu med sin connectors på baksidan av moderkort bland annat. Ja, men precis. Så Project Stealth är död. Länge leve Stealth. Ja, precis. Så vi går in och ser vad vi hittar. Det är rätt blant. Känner du ultimate immerse? Immersiv, så att säga. Nedsänkt. Det är submerged. Ultimate submerge.
Hon ser så liten ut där. Ja, verkligen. Här går Jonas och ser as engagerad ut. Här visar han den här AI-top-videon. Sjukhet, det coolaste med hela visningen som var igår, ja, det var att det var, här är två mikroledskärmar som kan öppnas i mitten som en dörr. Ja, det var faktiskt ganska ballt. Och det roligaste var att när de försökte stänga dörren så gick det åt helvete. Ja, de stängdes inte. Och sen öppnades den igen. Och så tog de upp igen. Och så stängdes den och så öppnade den igen. Ja, det var makalöst. Väldigt roligt. Ja. Jag vill också ha en öppningsbar mikroledskärm hemma. Eller när du kommer till kontoret på morgonen. Ja, varför inte? Ska vi ha stämningsmusik? Ja. Kan köra Imperial March från Star Wars när Jonas kommer in. Så öppnas. Eller, ja, man kan väl ha halleluja om det är chassi Jesus som de säger, eller hur? Ja, vi ska försöka filma lite AI topphårdvara här borta, men det verkar vara några andra form av folk som står och blockerar. Influencers kanske, det är mycket telefoner. Här har vi en Mecha Aorus någonting. En Transformer kanske. I samband med lanseringen av Gigabytes AI Top svit och ja, hela egentligen kombinationen hårdvara och mjukvara som de visade igår. Så då visade de också sina färdig konfigurerade förslagna system. Här har vi, ska man säga, det absolut högst tierade systemet bland deras rekommendationer för AI-datorer. En workstation baserad på TRX 50. Så Threadripper Pro 7000 eller Threadripper 7000-serien. Och fyra stycken Pro Workstation 7900 dual slot. Jag tror det här systemet var det som gick på typ 35 000 dollar reduce. Alltså amerikanska dollar reduce. Så inte taiwanesiska dollar reduce utan typ 350 000. Sen har de någon till variant här med deras RTX 4070 Ti Super som släpps i en tvåslotsvariant med den här AI-toppmärkningen. Och det är för att man helt enkelt ska kunna köra flera i upp till fyra stycken då i en sån här vanlig EATX, ett EATX-system. Hyfsat spännande. Varför då 4070 Ti Super kan ni fråga er. Och det är det helt enkelt att göra med att man kan göra dem så pass smala så att du kan få plats med fyra stycken och mängden beräkningskraft som du då får till priset som det blir. Jag har ett annat system med dubbla 4090 tror jag det är i den här då. Så ja, det är väl lite coolt. Vad är det du har hittat, Jonas? Skärm. Den är väldigt liten. Den är liten, det är en skärm. Mm. Ja. Vet du vad man kan göra med den skärmen? Berätta. Man kan visa saker på den. Ja. Ja. Man kan... Hålla den i handen. Det kan man göra, absolut. Mm. Man kan vrida den åt det hållet. Ja. Aorus. Coolt. Jag antar att tanken är att man ska montera den här på insidan av datorn. Misstänker du? Så här bara, men du kan sätta den lite var du vill montera skärm. Och det verkar ju vara en vanlig USB-C-mating på den. Ja, men precis. Så jag antar att det är... Jo, men den går från en DP ut där. Ja, men, så kan man ju göra. Jonas tittar på saker. Det här är Aorus Extreme X Ice Z790. Det är lite coolt ändå tycker jag. Ja, faktiskt. Det är ju deras limited serie som lanserades rätt nyligen. Ja, den är ganska dyr va? Den är svindyr. Ja. Och i samma produktserie så har vi också 4080 Super Limited Edition. Den är rätt jävla bluffig, ska sägas. Den är också extremt dekadent i design. Ja, ser nästan ut som det, eller? Ser nästan ut som det. Ja, jag tror det är J, H. Ja, smart, smart. Eller så är det Jens Hansson. Jens Hansson, precis. Ja. Välkänd GPU-makare. Ja, men precis. De är numrerade också, för de här är superduper begränsade tydligen. Nummer 217 och nummer 298. Jag ska säga så här, jag är lite förvirrad över grafikkortet. Varför man inte gör det på 4090? Ja, när man ändå gör sådana här limited edition så vill man ju ha top of the stack. Ja, för moderkortet är verkligen det. Det är liksom bolster the wall. Ja, men verkligen. Hela köret.
ganska fet, fet design. Jag gillar det. Jag gillar det skarpt. Det var lite andra grejer också som liksom som inte släppte när man säger så. Ja, men precis. Det är så kallad next gen plattform. Så det ser ut som att vara LDA 1151 för nästa generations Intel. Socket skulle jag säga. Det här tackkortet tycker jag ser ganska ballt ut. Det är deras överklockningskort. Det är deras överklockningskort. Ja, precis. Eftersom det bara är två dimmar och vriden sockel och så bättre signal. Exakt, exakt. Ja, det är coolt. Jag gillar det. Ja, det ser inte läckert ut faktiskt. Ja. Den här platta sockelarmen. Det är inte så vanligt, va? Nej, jag har inte sett det allt för många gånger. Där har vi den. Den ser typ exakt likadan ut som LGA 1700. Men, några fler stift. Ja, bajet. Ska jag räkna dem? Räkna. En, två, tre. Det går sönder. So, do you know on like vriden strömkontakt, va? Precis. Vriden strömkontakt. Master and Extreme. Easy latch system som alla ska ha nu, så man kan öppna upp den där. Poink. Ja, nej men vadå? De har ju också börjat med easy latch för wifi-antennerna. Du, jag ska säga att det där är... Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja. Jag vet inte hur många sådana wifi-antenner det är typ att tvinnat kablarna för att man försöker snurra i dem. Nej, men det är hemskt verkligen. Det verkar, jag tror både Asus var ju väldigt tidiga med det. Sen MSI har det. Och nu Gigabyte också. Det är ganska många moderkort också. Det är dels Tachyon, så det är den brädan. Sen det här som någon snodde, tror jag. Ja, fint. Sen de vanliga. Sen finns det faktiskt ett extra också. Ja, ska se om jag kan få lite inte det här vita motljuset. Så man ser vad som händer. Det är ju någon form av klump där. Bakom den kan det tänkas gömma sig. Åh, jävlar. Ja, men det här systemet gillar jag ändå. Att det är en sån här easy latch system för kyflänsen. Trevligt. Ja. Slipper man skruva för mycket. Jag tror att de kör ganska hårt på många av de här brädorna, men jag minns fel. Här har vi latch. Och du, det där är nice. Oj, här. Ba, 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 ba. 1.2 bonanza. Ja, jävlar. Oj, där är, det är fyra 1.2-platser. Sen har du den lilla heatsinken under socken. Sen har du den lilla där uppe. Han tar sönder någonting nu, Jonas. Ja, han också. Ständigt detta. Jonas tar sönder saker. Så har vi den där, ja, precis. Där sitter den femte plats då. Jävlar, men fan, det är mycket platser. Det är mycket platser. Och ja, hur tjock är den där? Ungefär så tjock. Jättetjock. Som en Dennis Carr på några millimeter. det är referenspunkt. Ja. Nej, men det här systemet gillar jag. Hoppas att alla andra kopierar det. Det är så moderkortstillverkarna funkar. De kopierar från varandra tills de hittar det bästa möjliga lösningen. Man tar inspiration, Jonas. Ja, även och Denny. Det är också det... I iTop 4070 superkortet som jag visade i riggen, det sitter fyra stycken. Så det är Return of the Blower style. När det ska kitta många i en workstation. Det känns som lite blast from the past med blower style. Det gör det, helt klart. Det är väldigt platseffektivt. Så är det. Det är också väldigt bra om man vill bli död. Vi lämnar Gigabyte, men först. Stor tånagel. Stor fot. Liten Kalle. Stora fötter. Hej då foten. Ses en annan dag. All right. Gigabyte. Ja. Det var Gigabyte. Det var Gigabyte. Det var väl inte jättemycket som vi inte hade väntat oss, kanske? Nej. Nej. Det var väl egentligen att de, som vi sa innan vi gick in, att Stealth nu är färdigt. Och att alla tre moderkortstillverkarna har sina back-connect-moderkort klara. Ja, jag är lite förvånad över att ingen av tillverkarna har gått Asus väg med en connector för grafikkortet. Jag tänkte att det kanske skulle standardiseras här på Computex eftersom jag den kontakten är inte proprietär egentligen. Så... Nej, och jag tänker någonstans att det är väl en av de coolaste grejerna med det. Ja. Alltså att du kan gömma allt liksom. Ja, exakt. Det kanske kommer. Jag hoppas det. Ja. Alltså, det tog väl Asus två generationer innan man, alltså två generationer av skarpa produkter innan de gjorde med ström på baksidan. Så det kanske är en sån här generationsfråga. Det kanske behöver göra en generationsskarp på sidan. Så kan det vara. Vi
Vi ska tillbaka till mässan, tänkte jag. Jag kände precis en regndroppe. Jag tänkte säga det. Så vi... Förra året så var det då, då var det någonstans. Ja. Så att jag höll på att dö på samma dag vi skulle träffa Gigabyte. Ja just det, det kommer jag ihåg. Du mådde jättedåligt. Jag mådde jättedåligt. Ja. Jag höll på att typ svimma. Så att det var uttorkning och trött och så. Så jag får lite så här... Lite PTSD. Lite PTSD. Ja. Men vi ska tillbaka till en väldigt svala och icke så jättebefolkade huvudhallen då. Ja. Så vi återkommer. Vi försöker att hitta vad det är vi ska titta på här i MSI:s bås. Men ja, som ögonblicksbilden beskriver, det är ganska, ja, busy. Det är folk precis överallt. Det är inte jätteklart med vilken typ av produkt som är på vilken avdelning. Det var lite moderkort bakom oss, men sen var det laptops emellan. Och sen så är det skärmar här, tror jag. Typ alla bås verkar köra Nvidias AI-demo-grejer. Det är någon cool AI-robot där borta som jag inte riktigt vet vad den gjorde. Den lät och stod stilla mest. MPEG, jag vet inte. Här är vi MPG. Här är vi MEG. Och, oh jäklar, här har vi den som är coolare än en AI-nätagg, ett RGB-nätagg. Med nya connectorn som är signalgul för att kunna se att den är ordentligt istoppad och inte glappar så att ditt 4090 inte smälter. Så det här är lite som en lösa problemet med gör inte fel liksom. Ja, jag vet det fasiken alltså. Det är mycket saker här och mycket folk överallt. Här verkar vara något chassiaktigt. Jättestora fläktar. Hur stora är de här? Gissar vi på kanske. Större än 140, 180. Ja, ser ut som 180. Fräck design. Säkert bra. Misstänker att de kanske ska in i det här chassit. Ser ut som det. Så där. Så det ser ut lite som MSI:s svar på Torrent med dubbla 180 i fronten ungefär. Fast inte, ja, med en kammare här då. Alltså, som sagt, det jag vet inte om man börjar här. Men, vi har sett coola grafikkort i alla fall. Det var det häftigaste var deras grafikkort med där man liksom gömt en AIO-kylare under kåpan på grafikkortet. Framförallt expertkortet 4080 Super såg riktigt läckert ut. För att då egentligen kåpan täcker allting. Så man kan, det är svårt att särskilja den från det vanliga expertkortet. Och sen hade de en 4090-variant av det också från Supreme-serien. Där hade de klämt in en 240 mm radd under kåpan. Det är lite mer synligt men fortfarande väldigt klint. Det är väl egentligen höjdpunkterna härifrån skulle jag säga. Vi får väl helt enkelt återkomma om vi hittar mycket coola nya grejer. Nu är vi på våning 1. Ja, det här är första gången den här mässan som vi är på våning 1. Ja, precis. Och våning 1 är våningen som ligger under våning 2. Det är korrekt. Fast våning 2 existerar inte i det här... komplexet. Det finns bara våning 1, 3 och 4 och sen 5 då. Jag förstår inte riktigt vad anledningen till det är. Jag vet inte. Det kanske fanns en våning 2 någon gång men den försvann. Det är ingen som hittar tillbaka. Vi ska hitta till Sonic men det fina är att jag hittade precis i Sonic. De är där borta. Shit, här är Bar Tyst som heter på svenska. Håll käft! Jag tror att det finns i alla fall en ballgrej vet jag, som Sonic kommer visa. Mm. Den är brun. Mm. Den har samröre med Österrike. Den måste vara kraft. Det låter som att jag pratar om nazister nu, men det är inte det jag menar. Utan det handlar om andra saker. Okej, okay. Vi ska se. Sisonic är ju alltid kul att hälsa på oss, Computex. Så en ganska kompakt bås, men ändå mycket nätag. Hör och häpna. De arbetar ju mycket med nätag. Det här var väl det första vi såg. Äntligen. Instant brun produkt. Noctua och Seasonic gör nätag tillsammans. Noctua gör inte nätaggregatet, de gör fläkten. Bara så ni vet det. Väldigt ballt faktiskt. Det kostar jättemycket pengar. Men det släpps senare i år. Så det, ja. De här fångade min och Kalles öga. Ganska snygga faktiskt tycker jag. Både det blåa och det här lite rosa. Och hur man matchar färgtemat med sleevingen på kablarna. Också väldigt fräscht faktiskt. Tydligen ingenting som finns på nordiska marknaden, men de testar vatten lite om man säger så.
brett utval av lösa kablar för 12 volt high power eller 12X. Vad är den heter nu igen? 12 2 gånger 6. Jäkligt dåligt namn för en kabel alltså. Vinklade kablar, raka kablar, massa kablar. Det var en kul konceptgrej de visade här borta som faktiskt som jag trodde var en prototyp men som redan är i produktion på deras nätdag. Sånt där som de inte pratar så mycket om vanligtvis. Ska se om man kan komma fram till den här grejen eller om de håller på att filma där. Ska se. Jag kan visa direkt på nätaggregatet. Det är lite roligt. Vanligtvis på nätaggregat så sitter det i såna här små kylflansar på MOSFETsen. Nu gör det på de här två då. Men här bak så har man bytt ut kylflansen mot ett kretskort och istället monterat MOSFETsen mot kretskortet och använder då kretskortet som en kylfläns. Och där kan då dels förbättra värmeledningsförmågan men också spara plats i ditt nätaggregat och ge bättre genomflöde för luft. Och det kan även spara kostnad tydligen. Så det känns som en win-win-situation. Och det här är tydligen något som används redan nu i den här GX Focus-serien. Ganska coolt faktiskt. Annars, Magflow är alltid aktuellt hos Seasonic. De byggde på det tidigare med RGB-fläktarna. Det är det här konceptet. Ja, och så magnet. Det är smidigt, det måste man ändå säga. Ska vi inte gå och titta på radiatorn också? Den var ju lite mysig. Det är ju inte Seasonic som tillverkar, men det ser maffigt ut. Det gör det. Jag vet att Kalle gillar den. Extern radiator. 420. Ganska maxad burk också med den här distroplåten här som kör ut till grafikkorten. Ja, men en trevlig liten upplevelse. Så vi ska rulla vidare. Power color. Den kraftfullaste färgen av alla är röd. Det ja. Ser man på den. Mm. Den är jättesnabb. De har röd jävel, helvetesfund och slagskämpe. Ja, nu är det sista mötet på dagen som är inplanerat. Sen är det väl typ, ja, vi ska kika vad PowerColor har att bjuda på oss. Det ska bli spännande, men mest också att träffa våran stand där, ja. Catch up lite. Och se om de har några coola case, man släder de förra året också, vill minnas. Ja. Då var det ju mest liksom specialgrejer, schyssta chassier också. Precis, vi kikar. PowerColor gör grafikkort. Men de gör också gaming-möss. Exakt, det är en ny mus, Alfyn AM10. Ja. Den kommer att officiellt avtäckas, om man ska säga, lanseras egentligen efter sommaren. September tycker jag de ska då sikta på. Ja. Och med pappret, en tekniskt kompetent mus. Ja. Men det är faktiskt, jag tycker, väldigt bra passform på den. Ligger bra i handen. Mm. Går att jämföra med Logitech G502. Ja, den påminner väldigt mycket om den, ska jag säga. Men jag tycker att den känns lite skönare. Den är mer rundad. Ja. Trevligt. Och headset. Just det, de håller på att arbeta på ett headset också. De bad oss om feedback på headsetet. Ja, men exakt. Så det är trådlöst headset med DTS:X som drar ett blåst, vilket är spännande. Och inte Dolby Atmos, men DTS:X är ju också väldigt bra. Ja, och PowerColor slåss väl lite med idén hur de ska slå sig in på den här marknaden. Mm. Sättet att den är ganska mättad. Ja. De är ju inte kända för att göra gaming till behör. Nej. Så de måste ju försöka hitta någon form av differentiator där. Liksom. Mm. Om det är kanske pris eller om det är någonting annat. Liksom. Ja. Det terrängen lite. Det ska bli spännande att se hur det blir. Ja, jag menar om de kan hitta in i någon form av segment. Så, ja, det är bra marginaler i den här branschen i alla fall. Det är ju det. Ska vi kolla på den MPU också? Ja, just det. Har du fått ananaskaka? Åh, får upp den. Ej, ananaskaka. Ja. Nu har vi, jag tror vi fick en ananaskaka tidigare också faktiskt. Ja, jag tror det. Så nu har vi två.
Ja, de pratar ju AI här också. Mm. I det här fallet så har de alltså lött på en NPU-krets på ett 7900XTX. Korrekt. Och den NPU-kretsen kör då någon form av modell som ska optimera effektuttaget i Final Fantasy 15. Korrekt. Ja. Och med då minimalt med prestandaförlust så ska man då kunna få ner effektuttaget. Och här har de då lite siffror. Så det är i Cyberpunk som är det ena av dem, så 22% i snitt. Ja. Och i Final Fantasy 22,4% i snitt ned. Precis. Och det är inte jättestor skillnad mot AMDs egna power saving som är 18 och 19. Så kanske får arbeta lite mer på den. Eventuellt om de kan få ner effektuttaget och ändå bibehålla prestandan bättre. Jag vet ja, inte. Men någonting sånt i alla fall. Eventuellt jag fick tanken slog mig runt det att köra potentiellt om du har en processor med NPU. Ja. Att köra det via på driver-nivå istället. Ja. Det kanske också är ett steg framöver också. Vem vet? Ja, men lite så faktiskt. En sista sak. Vi pratar mycket om AI på den här mässan. Mm. Och vi har ju varit lite så här, vi är lite så här AI... Alltså, AI-trötta, ja, precis. Men mycket i det här med den praktiska tillämpningen, att det blir mycket fluff och sådär. Mm. Han visar ju det här projektet här borta, som egentligen inte har så jättemycket med PowerCore att göra. Nej. Per se. Jag tyckte det var lite roligt. Det handlar om att bilskrotar kan använda telefonen för att 3D-scanna olika... bildelar helt enkelt. För att oftast så ligger det ju en massa skit på skroten. Man har ingen aning om vad den hör till. Mm. Så det blir mer att de hamnar på på någon metallutvinning eller sådär. Och efter den har scannat delen så körs den in en AI-modell som har då en väldigt stor databas. Och till slut så kan den då identifiera de här delarna med en vanlig mobilkamera. Så vi kan fota den del och så kommer den identifiera det här är en växellåda till en Ford Mustang från 1959. Mm. Och då kan man lägga upp det i en databas och så kan man hitta det som en särdel. Jag tyckte det var ganska smart. Jättesmart. Ja. Ja, det hjälper ju folk att hitta delar så att det är väl, vad kallar man det, cirkulär ekonomi. Ja, exakt. Så att gamla bilar kan hitta det, så att delar lättare och så vidare. Det är väl så här bara ett applikationsområde som är kanske det mest praktiskt applicerbara vid det sättet. Ja, men jag tycker det också. Vilket var rätt imponerande. Ja, det här är bra grejer. Bra AI. Bra AI. Precis. Kan vi få det här i vår nästa Copilot-dator? Så jag kan ta mina slaskdelar jag har hemma. Så. Det är så att min favorithörna. Ja, det är Sakura. Ja, men fina. Mysiga. Det här är ett fint tema här, måste jag säga. Med körsbärsblommorna. Stort fan. Ja, jättefint faktiskt. Mysigt. Ja, nu är klockan 17.27. Mässan stänger om 3 minuter. Skithungrig. Ja, men jag... Jag är hungrig, jag är trött. Jag tycker vi call it a day. Rädd och exposed. Naken, rädd och exposed. Så nu tänker vi att vi går härifrån. Och på vägen ut så ska vi titta på en dator. Som ser ut så här. Den är gjord av en case-modell från Tackler. Ja. Väldigt fint hantverk. Väldigt fint hantverk. Ja. Påtsen. Det bästa med att mässan har öppnat är att man får gottepåsar med swag när vi har varit och besökt vissa utställare. Sapphire är faktiskt bäst hittills. Vi ska se, vi får ett litet mejselkit som jag tycker var trevligt. Det är en sån här... Klicka ut den. Sen har vi en liten kompakt bitsmejsel med massor av bits. I S2-stål. Väldigt trevligt. Nu kan vi typ tekniskt ha en showdown mellan PowerColor och Sapphire i vem som gör bäst mejselkit. Kul grej, användbart, uppskattas alltid. Och så har man en liten rolig grej, väldigt gullig. Jag ska se om jag får upp den här med en hand. Det borde vara. Det gick inte med en hand. Men ett mini-grafikkort som är ett USB-minne. Men jag tycker den var väldigt, väldigt söt. Så, och det är 64 GB på de här. Det är faktiskt bra att vi är förbi tiden där gratis USB-minnen är typ 16 GB. 64 GB är faktiskt ganska användbart. Sen är den här formfaktorn kanske inte riktigt det jag skulle kalla för slim. Men den är i alla fall rolig och den är... Skitsamma, sätter på den där sen. Med hög sannolikhet lite stryktålig.
Den är typ iklädd i centimeter gummi åt varje håll. Men kul saker. Sapphire får toppklassutmärkelse so far. Nu är vi ändå inne på spåret att recensera swagbags. Vi fick under gårdagen en från Gigabyte under deras lansering av AI Top. Det var väl typ bara... Nej, vänta här. Har vi en tisha? Och jag är ju lite av en konnoisseur när det gäller svarta t-shirtar också. Inte bara kepsar, men också svarta t-shirt. Det här är en t-shirt med AI Top. Tryck. Train your own AI on your desk. Men tryckkvaliteten är, känns nästan som så när man typ stryker på själv hemma. Den här kommer typ spricka vid första tvätten är det jag känner. Vilket är lite intressant. När jag tänkte på det här nu, när jag tittar på den, så känns det som att den här bilden känns lite som en efterhandskonstruktion. För det är en annan kvalitet på liksom Gigabyte-loggen på armen. Den känns liksom som den kommer last. Den här, det ser man nästan på bild nu på kameran. Den är så glatt och den blir liksom skrynklig. Mm. Här blir nog inga bra utmärkelse på. Men man fick någonting annat där också. En Aorus Chibi-figurin. För den som gillar sånt. Jag skulle säga så här. T-shirten håller på att dra ner betyget till våran undvik-utmärkelse. Men jag skulle säga att Chibi-figuren väger upp. Så till slut så landar vi på bra produkt. Dagens sista gottepåse är bokstavligt talat en gottepåse. Hos Powercolor så fick vi en låda med kakor. Jag ska se om jag kan få upp den här med en hand. Jag tror faktiskt inte det. Vi ska se. Lycka upp pocket här. Kolla. Ja, nu är det så här. Den är inte helt full för att vi har redan ätit två stycken. Men man får pineapple cake. De var goda. Jävligt smuliga men goda. Och Beautiful Life. Jag vet inte vad det är. Men det är förmodligen någon form av sån fin kaka ändå. De var faktiskt väldigt goda. Så att jag smäller till med en... Ja, utmärkt kanske. Det är väldigt fin kartong också med custom-tryck på. Så det är ju alltid uppskattat. Jag blev erbjuden ett andra mejselkit. Alltså ett likadant sånt till som jag fick förra året. Men... Vi nöjde oss med kakorna den här gången. Ja, när vi gett oss ut här i natten i Nangang. Ja. Klockan är 8:55. Natt är väl tidigt. Ja, okej. Okay. Vi har gett oss ut här kvällen i Nangang. Och eftersom vi inte har så mycket kväll... Nej, så här. De flesta restaurangerna stänger faktiskt vid 9:30 här. Och vi insåg att vårt matställe vi käkade på igår, vilket var fantastiskt gott, jättegott var det. Ja. De här vet det 10 tror vi. Så att, det blir en repris. Spett med nötkött, fried rice. Ja, jag tror faktiskt att så här, grundregeln är någonstans att så här, om menyn inte finns på engelska, ja, då är det bra mat. Ja. Och de här grabbarna hade inte menyn på engelska. Nej. Utan det var bara på kinesiska. Jag körde någon form av translator-app i telefonen med kameran. Och hittade typ så här, i vilken ordning kommer de grejerna vi vill beställa. Så att jag vet typ exakt vilka saker vi ska beställa för att bli nöjda. Men idag ska vi köra enbart nötkött på spett och fried rice. Och kall pilsner. Fan vad gott alltså. Ja, vi kör. Det är fantastiskt. Men jag gillar ändå att vår... Det här track recordet med restauranger som inte har menyn på engelska är generellt så fantastiska. Ja, alltså förra året när vi var här så hittade vi ett typ också en izakaya där jag och Jonas vandrade till för att allt annat var stängt. Också noll meny på engelska. Ingen i personalen pratar engelska så man fick typ så här kommunicera genom en översättningsapp någonstans. Här kanske AI skulle kunna hjälpa till. Skit i det. Men då tror jag att vi råkade beställa typ kycklingfötter eller var det näbbar? Ja, näbbar var det, ja, precis. Ja, exakt. Ja. Vi frågade, vad är chicken? Chicken. Ja, jo, det är chicken, men vilken del av fågeln? Det var lite oklart. Ytterst oklart. Men nu vet vi vad vi ska ha. Ja, mycket bra, mycket bra. Så, Samurai Izakaya. Here we come.
Tack för idag, ses imorgon.